Då presenterar jag min Yamaha 250 VR 2011 AE Edition. Förutom att det är en VR Yamaha så har de då optimerat den här som AE Edition. Där är då en framskärm från Crossen. Original VR-skärmen följer också med. Handtagsskydd. Optimerad Tibor och Kayaba Racing, fjädring fram och bak. Bakdämparen har gått 7 timmar sen service. Finns det också en Devol hasplåt under till. Framfjädrarna är ett par 4,9 som sitter i nu. 4,6 var det från början. De fjädrarna följer också med. Inuti kylarvingen på denna sidan sitter där en liten extra kylare. Denna är silverfärgad. Det finns en guld eloxera där inne för att få bättre kylning. Den sitter här innanför. Lite bling-bling. En mutter där istället för plasten. Annat sprängskydd till kedjan. Lite bling-bling där också. Där sitter också en Vortex-box på denna. Vilket innebär att du har en switch här uppe som du kan switcha från 1 till 2. 1 är alltid normalläget. 2 är var du ställer potentiometern i boxen som sitter här innanför. Framdrev AFAM, nytt 13-kuggars. Kedja, CZ, X-ring guld, värsta sorten. Drev, 52 bak istället för 50. Lite bättre driv i svensk enduro. TM Designworks kedjestyrare med utbytbar slitkloss under till. Band till att hålla stödet så att inte det hoppar. Nytt filter inne i, ny olja, nytt filter i motorn. Akrapovic fullsystem med powerbomb på, riktigt Akrapovic-system. TM Designworks riktiga Indestructible Rear Disc Protector. Ny olja fram, ny olja bak i bromsarna. Lite bling-bling blå kopp, lite bling-bling gaffel till bromsen, Zetas grejer. Blå kylslangar, timmätare, 95 timmar. Nya handtag, fullt ny grafik överallt. Hela kittet är alldeles nytt, har inte gått en meter utanför garaget. Klämmar i aluminium också. Strömbrytare till ljuset sitter här numera. Det här är fullvågslikriktat, vilket innebär att du kan köra 3 stycken gasljus om det skulle behövas. Ta ut all strömmen på batteriet. Batteriet är på 6,3 ampere timmar. 2 gasljus kör du hela tiden. 3 kan du köra flera timmar. Och sen får du släcka den också. Nytt filter innanför. Aldrig kört en meter. Inte ens startat. Lite bling-bling här också. Lite kul. Allting funkar. Ingenting att diskutera. Allting är bara suveränt. 4 extra filter och alla originalgrejerna följer också med. Det sitter en splitwing inne i förgasaren, vilket gör att flödet i luften blir lite lättare och den blir mer rakt. Sitter emellan förgasarna och gummibälgen här. Axpumpen är nejad, vilket innebär att hur du än vrider så ger den alltid fullt. Så där är ett fantastiskt gasvar. Det är nästan som en insprutare denna. Ja, är det någonting jag har glömt? Tror jag kanske inte egentligen. Jag tror att jag har sagt allting. Hojen är i kanonskick. Kylarvingarna är alldeles nya. Följer med en massa plastdetaljer om man vill köra lite mudrace också. Här är ingenting att diskutera mer. Allting är bara fixfärdigt och tuta och köra. Ja, det var presentationen av min hoj. Har det gått så länge så hörs vi. Hej hej.